Dag 55. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Repetition. Jag. Mycket. Har. Nya. Många. När. Inte. Lyssnar på. Min lärare. För att. Förstå. Få. Bra. Det är. Saker. Man lär sig. En fråga. Frågan. Frågor. Frågorna. En fråga. Frågan. Frågor. Frågorna. Fråga. Frågar. Fråga. Frågar. Ett svar. Svaret. Svar. Svaren. Ett svar. Svaret. Svar. Svaren. Svara på. Svarar på. Svara på. Svarar på. Ofta. Ofta. Jag frågar mycket. Jag frågar mycket. Jag har ofta många frågor när jag lyssnar på min lärare. Jag har ofta många frågor när jag lyssnar på min lärare. Läraren svarar på mina frågor. Läraren svarar på mina frågor. Jag frågar för att förstå. Jag frågar för att förstå. Jag får ofta bra svar. Jag får ofta bra svar. Det är bra att fråga när man inte förstår. Det är bra att fråga när man inte förstår. Man lär sig nya saker. Man lär sig nya saker. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.